Ja, då är vi tillbaka här med jättebarnet V75-magasinet på rekatochklart.com, Robertson. Ny vecka har gått. Ja, är du laddad inför Örebro nu när det börjar bli lite sommarmånader? Eller vår? Enormt laddad. Suttit och pluggat sista timmarna idag i solen, bara en sån grej med en kopp kaffe. Bara det ger energi, så enormt laddad. Ja, och V86 i veckan här var vi ju nära på att hugga hela potten där på, det var miljonutdelning. Vi fick 7 rätt. Cresano de Bi avslutade ju med att spikas. Ja, jag spikade den både på dubbeln. Vi sa ju det i magasinet, en dubbelspik och på systemet. Det var ju i fjärde vi brände på den andra spiken, annars hade vi med skrällarna och ja, det är lite stolpe ut måste jag säga. Vi är rätt på det och som sagt travspelarna, ni vet ju att det är små marginaler och att vara så här rätt på det. Vi snackat om formen längre tid Robertson, men nu har vi visat en, Ja, det är ända vår sen, grundnivån är där nu. ja, att det är kapaciteten som är så här hög helt enkelt. Vi har ju haft bra leverans ända från januari skulle jag säga, när vi hade succé ett tag. Men vi har inte riktigt fått i det där lilla extra på Inte den slutet. där miljonvinsten är ju det. Och visst, som igår så är det ju tyvärr med streckspelen. Men hade jag fått byta spik hade jag gärna gjort det i det loppet. För han var ju alldeles för het i både provstart, upp bakom bil och allting. Då hade jag mycket hellre spikat 12 med Kihlström, Passiaicos. Ja, och i Så är veckan det. så är det ju, det är små marginaler, men att vara rätt på det skapar någon slags trygghet. Sen så kommer vi ju såklart ha veckor där vi kommer snett på det, och då hoppas jag att ni tittare kan leva med det också. Men just nu känns det som det är väldigt bra leverans. Four Guys Stream förra veckan var ju du spikade du Ja, snyggt, och jag det. spikade Dynamite Sensation. Så vi satte ju båda spikarna där och det gav 300 000 över det, och vi lyckades inte riktigt få ihop det hela Nej, vi vägen. var riktigt fel ute där ett lopp, både du och jag, och pratade om framspår så vinner Jeppsson från 11:e. Så där får vi skämmas faktiskt. Ja, men som sagt, det är en Så blir det 3% ibland där. att man kommer riktigt fel på någon häst. Och visst, det var ingen 20% utan, men vi var fel på den. Den borde vi nog haft med. Men jag tycker det är styrka så länge vi kan sätta spikarna varje gång. För det är ju inte bara, vi är ju inte ett andelsbolag på det sättet. Vi vill ju även ge tips till andra spelare. Och kan man då ge två spikar som sitter då har man ju hjälpt dem mycket på vägen. Ja, precis. Och jag tycker vi ska också, förutom spikarna, så känns det som att i de loppen där vi liksom snackar om lite fler hästar och så vidare, så har vi ju bra tankar. Du hade en jättebra skräll där i andra, tror jag det var, som galopperade. I slutkurvan såg ut som en rund miljon till låg Ja, det var procent. synd. Alltså, vi är ju fortfarande med liksom och bjuder Vi på bra tankar är och med och idéer. hugger. Ja, men så är det. Nu vankas det ju V75 på Örebro. Första V75-omgången i mars månad. Det betyder ju barfotaförbudet är hävt och man får köra med fri balans så länge banan tillåter det. Blinkar mycket rött i startlistan, Robertson. Något speciellt att tänka på? Nej, men det är som första torsdagen i mars. Då är det prinsesstorsdag och här är det första ryck i skorna. Så man ska ju verkligen tänka på det att det kan ge en rejäl kick med barfota på många hästar. Och som vi gick igenom lite i V86-programmet, om någon vill höra den genomgången, gick jag igenom lite med barfota. Och bland annat fick vi ju svar på om vi säger Prevus Övix igår som vi trodde skulle gå barfota runt om och bike. Det funkar ju inte alls istället. Han fick ju bara bära runt han så att säga. Så det är ju inte någon 100% förbättring på alla hästar bara för att man gör det, men på många. Nej, och sen ska man också säga det att det anmäls nu i veckan. Sen kan det ju ändras till start också, så det gäller också att vara uppmärksam på att om man har någon idé på någon som ska gå med någon speciell utrustning och så vidare, då gäller det att följa upp det så att den verkligen går med det också till starten, så att man får med sig det. För det kan faktiskt bli ändringar här nu med kort varsel i med väder och vind och underlag. Så att ja, det gäller att vara på tårna som V75-spelare nu i alla fall under tiden framöver. Ja, det är ju mycket nu om vi säger mars, april, att här nere på våra breddgrader ofta kan bli regnigt. Och då under vintern på banorna så har man ju ofta lagt på ett grövre grus i och med att det är vinter och sämre så att säga. Och det grövre gruset om då det regnar blir ju banan hård och då sliter det enormt mycket mer på en hov. Än när det börjar komma framåt sommar då det regnar, då blir det som en sandstrand att springa på. För då har man mycket finare grus. Så det kan verkligen avgöra in i sista sekund hur tränarna väljer att göra nu, om de kör barfota eller inte. Å andra sidan har alla hästar nu bra hov i och med att de inte har gått massa lopp barfota. Så det är 90% klarade ändå så att säga.
Ja, och vi tar oss vidare här mot V75-omgången. Innan det så ska jag säga att gillar ni det våra kanaler får ni jättegärna klicka på prenumerera-knappen här nedanför för att hjälpa oss att växa och även för att inte ni där ute ska missa någonting utan då kommer det upp som en notis när vi släpper nya avsnitt och ja, det är positivt för bådas håll. Andelarna hittar ni såklart på rekatoklart.com, de är öppna i detta nu. Det gäller att vara med på hugget därför de finns ju bara ett begränsat antal så att hugg dem om ni är intresserade av det och man kan även jättemarkera på ATG.se tillsammans andela där direkt i tobaksboden. Så får man upp det som första val så slipper man sitta och söka varje gång. Men med det sagt, ja, du, är säker, du har jävla koll på det här när man köper delar och grejer. Nu går vi mot Örebro V75, kort upplopp. Lite speciella distanser, det är ju 2100 meter och 1609 meter när det gäller bilstart. Lite speciellt, någonting att tänka på Robinson, du har varit Örebro. Jag har vunnit på Örebro, Dave Marrow en gång i stor eliten. Vad heter det? Det var gamla minnen, det var barndomsminnen. Nej, det är ju det här korta upploppet att det är ju faktiskt, det går ju att rinna i undan lättare, så enkelt är det ju. Däremot kanske det är lite bättre nu då från innerspåren, de har 2100 istället för 40 då. Men korta upploppet ska man definitivt tänka på i sin analys. Ja, och det är tur att du håller dig till dina travminnen från barndomen, för de andra vill vi inte höra i det här magasinet. Nej, det går på dark web. Vi skjuter dem 2100 meter. Borups Victory, finns det något annat att säga att jag kommer att se den här hästen storlopp under året? Ja, jag var väldigt inne på spika här i första, ska jag säga faktiskt. Och nej, sen tänkte jag till, det är inte roligt att spika i loppet som jag brukar säga. Det finns ju inget... Annars hade jag tänkt spika nummer 5, King of Everything faktiskt. Vänta nu, så du tänkte spika Borups Victory och nu Nej, ska spika King of Everything? Jag tänkte spika King of Everything. Okej. Ja. Nej, men årsdebuten trivdes inte på banan. Riktigt bra sist, slå av Indigo lätt. Nu, barfota runt om, helstängt, jänkarvagn, spets. Ja, du ska veta att det är en silverdivision och jag håller definitivt att Borups Victory kommer tjäna mer pengar i år än King of Everything. Det tror jag också, att det är också en bättre häst. Men nu börjar vi prata det där med barfota och det att de helt plötsligt går 12 i ledningen. Då ska det till mycket och ta dem utvändigt. Kan säkert Borups Victory göra, det är inte det jag menar. Men jag vill verkligen ha med 5 King of Everything. Ja, jag vill också med King of Everything, det är inget snack om saken. Sen att spika det vet jag inte, för att skulle King of Everything här nu svara upp spets när Borups Victory kommer, då tycker jag att det gynnar en sån som Axel Ruda som kan få lyfta med och få det i draget. Så att väljer man att inte gå på någon rakt ut här, så ska man inte nonchalera Axel Ruda, för de här två kommer ju köra mot varandra, King of Everything och Borups Victory. Det är inget snack om saken. Sen är bara frågan hur länge... Ja, frågan är med ett... kommer Magnus A. Ljuset svara upp när Borups Victory kommer? Fråga två. Hur länge kommer Daniel Weistin köra mot spets för att liksom få överta eller inte? Jag har svarat på båda frågorna. Ja, får höra då. Ett, Magnus Ljuset kommer inte släppa spets. Två, Weistin kommer ge upp rätt snart, för han förstår det. Och lägga sig lugn i döden då? Ja. Men då kan det, om det vill säga att King of Everything går 9 sista 5 och Borups Victory 8-8, men kanske inte hinner med då från andra spåret. Nej, så är det verkligen. Ja, jag tycker det som kan förstöra min analys är faktiskt om 7 Tabasco CD flyger till spets och förstör det, men den kan laddas iväg. Ja, men vi tar 3 hästar till att börja. 3 hästar, definitivt. Ska man ha 4 hästar ska man ha med 4 Borups Tornado, tycker jag, om man nu tar en till. Ja, här kommer vi till, alltså i min bok så är det här en lite speciell omgång, för det är några favoriter som har bra segerchans. Sen är det 2 lopp som i min värld är helt olösliga, eller där det krävs många sträck. Men det gör ju också att procenten blir ganska spredd, och det måste till en riktig skräll för att det ska rensa. För som V752 ser ut nu så är det ju 5 hästar som, alltså många sprider sträck i det här loppet, men det är också 5 hästar som drar sträck, och det måste gå utanför dem om det ska bli liksom så en rens. Annars måste man ju nästan ta ställning, för det är svårt att bara ta alla 5 och nöja sig där, utan man får ju nästan välja ett sånt här lopp att antingen försöka hitta en vinkel och gå på någonting, eller då plocka
8-10 sträck nästan. Så i alla fall anser jag att det är bäst att spela V75. Jo, men då, jo, jag håller med. Jag är ju ingen spelteknisk skicklig, utan det är ni som kan spelet. Jag är ju på andra sidan har jag varit. Men jag inser också det att ta 5 stycken som är 20-procentare, det ger ju inget. Du måste ju hitta den där 3-procentaren som vi gjorde igår på V86 och som lördags i V75. Det är ju de som rensar. Så... Men det är ju definitivt ett 8-9 hästars lopp så fall detta. Ja, skönt att höra för det. Håller väl nummer 2 Catch Me som min första häst, men det är verkligen en av många. Ja, och jag lyfter fram nummer 3, 10%, Nordic Star Toma. Det här är en häst som vad heter det, sitter bra på det. Den är snabb i voltstart ska sägas. Trots bricka 3 så inte jag främmar för att man skulle kunna komma fram och Peter Genoma låter uppåt i på förhand och tycker att formen kommer. Får den sitta i spets 10% så tror jag den är svår att nonchalera. Så det är min första häst i ett väldigt, väldigt öppet lopp. Men det är ju 1, 2, 3, 6 och sen är det ju 7, 8 tycker jag vid gardering. Då 8 barfota på SG, Mistral, Mikim Eriksson. Man får ju liksom i sådana här lopp, nu gäller det också liksom titta lite på utrustning och form och så vidare. Och för de här skrällarna, det är ju oftast utrustningarna som kommer göra det på de här singelprocentarna. Och då måste man liksom försöka vara med på tåget här. Onlight Jäger, vad säger du om den? Torbjörn Janssons på 5 i volt, inte någon höjdare direkt. Men nej, det är ju det. 1640 volt och på 5, det är ju nästan sämsta tänkbara spåret, tyvärr. Mm. Ja, men vi tar här är bara att fylla på liksom. Man kan ha idéer, men ja, men det är bara att fylla på. Ja, skönt att inte någon av oss hade idéer här. För nej, här jag har ingen, då ska jag ljuga om jag har någon vinnare, utan jag känner ju också att man måste täcka här liksom. Ja, jag vill bara säga det, stannar Nordic Star Toma på 10%, då tycker jag det är väldigt bra värde på just den hästen. Men med det sagt går vi vidare till V75-3. Där hittar vi ju då gulddivisionen. Chapuis kunde inte ta sig förbi Clickbait senast. Fick ett bra lopp i rygg på ledaren istället. Nu är det bättre förutsättningar. Passar Chapuis med spåren bit ut på vingen. Och i det här startfältet så är det ju spets skrivet i programmet. Och då är frågan, kan någon slå Chapuis från spets idag, Robertson? Jag brukar ju gilla spika i guld. Så även denna veckan. Nej, ingen slår Chapuis från spets. Bra, skönt att höra att du är ta ställning, för att jag sa, känner dig det här. För mig är det här en omgång som är lite klurig på det sättet att det är 2-3 hästar som jag tycker är intressanta i flera lopp. Och då ska man försöka ta ställning i de här loppen, för att du kan inte spela med 3 hästar i 5 Nej. Lopp. Det är ju ingenting och det är ingen värde. Så det handlar om att komma rätt på det, och då är det alltid skönt att ha ställning som du gör här. Chapuis, även om det är favorit så har jag inga problem att ta ställning för Chapuis här. Det är ju Spickleback Face som det är lite intressanta ändringar på, och formkurvan pekar uppåt här. Barfota runt om är intressant. Men frågan är, vad kommer man från innerspåret här med Spickleback Face? Ja, det är svårt att säga. Så därför tycker jag absolut Chapuis spets. Åke Lindblom låter ju uppåt, och ja, jag vet inte vad du säger. Robert, nej, men nej, jag tycker han visar ett full form nu. 3 starter med skor. Nu barfota runt om. Jag är inte dumman att jag fattar att han är bättre på kort distans, men han är ju inte dålig på lång distans. Han var bland annat 3:a i någon guldfinal på Valla där när Bradley Bill vann på någon 12-tid full väg. Så det är ju liksom inte dunderskillnad. Sen om du är jättestartsnabb, då blir du ju ofta bättre på 1600 i högsta klassen. Så enkelt är det ju. Men alltså, det är ju inte att han inte kan 2-1. Och det här gänget, det är ju ingen guldfinal precis han är ute i. Det är ju en dålig gulddivision. Visst, Spickleback Face är på rätt väg, men nej. Detta tar Chapuis 9 gånger av 10. Är han 90%? Nej, inte riktigt. Så det är bra värde fortfarande. Ja, då är det jättebra värde att spika den. Jag vill bara säga en sak i det här loppet, så att det kommer med ifall det skulle bli så att det blir som jag tänker, eller inte som jag tänker, men det finns en take här. Pinto Bob är ruskigt kvick i benen. Framförallt är barfota ett betydligt stort plus för Pinto Bob. Robert Berg rycker skorna här. Han är ju så där lite lurig, Robert Berg, när han väl gör det. Han har ju oftast ett litet S i rockar med en liten räv bakom örat och så vidare. Och skulle Pinto Bob liksom få den här riktiga startkatapulten som han besitter nu med barfotabalansen, så vill jag säga det att det är en tidig skräll om man garderar. Det vill jag ha sagt, för att
det här är en häst som verkligen passar nu på barfota balansen. Har du något att säga om det, Robertson? Nej. Då går vi vidare till... Jag säger bara att fem vinner sen. Ja, så får jag babbla på det. Helt rätt. Det är helt rätt. 1609 meter, V74. Ja. Ja. Kasper Star, favorit från innespåret. Jag var tidigt inne på att det skulle vara Kasper Star att slå här från spets. Men så som Haugsta lät i intervju som jag lyssnade på i veckan, och med tanke på att det är skoryck och perfekt utgångsläge från So Far Away Oz, jag måste bara lyfta upp den till 14%. Jag har ingen aning vad du tänker i det här loppet, Robertson, men det är i alla fall väldigt intressant. Ett gick klart godkänt i förra helgen, var det va? Barfota runt om och jänkarvagn nu. Det är klart att den räknas jättemycket, men jag tror nästan ändå att Indigo nummer 3 tar sig förbi till spets. Så jag håller nog nästan 3 som min första häst. Håller med om att 2 är också bra häst, men 3 min första häst och 5 min skräll. Den har jag jagat länge. Det måste snart kunna hända något där. Ja, det är skönt att det inte, för det är alltid så svårt när det är Kastor och Stad blir favorit här, och om en skulle tro på den och en inte tror på den, då blir det alltid svårt. Det här är vi väl lite inne på att ingen av oss har den som första häst i alla fall, och då blir det gradering. Jag var tidigt inne på att det skulle vara, jag har faktiskt vänt där under veckans gång, för jag hade Kastor och Stad som tipsetta först och trodde verkligen på spets och så vidare. Men hur mer jag har kollat lopparkiv och kollat upp det här, så får jag ingen riktig känsla för Kastor och Stad, även om det är såklart en jättebra häst som är rapp i benen, inget att säga om, och intressant med amerikansk vagn och bara fota och hela köret, men jag får inte den riktiga feelingen i det här loppet, så därför vill jag lyfta fram So Far Away Oz, du lyfter fram Indigo och framförallt Fighters in Money 2%, jätteintressant, Robertson. Ska vi lyfta fram något annat i det här loppet? Lyfta fram, ska jag säga. Nej, jag tycker du har dem. Jag har tänkt på också där. Vi har kryssat i dem. Det är väl 9 Field of Benefit som ska med. Ljuse Wallin brukar vara en Dream Collection. Så de räknas alltid ihop. Bra tränare och bra kusk ska alltid med på bången. Ja, och så är det Comes With Age där. Om man garderar, så jag plockar med den också nu. För nu är vi inne på att gardera här. Vi jobbar vidare här till V75-5. Ja, det är barfota runt om just nu på Fabulous Pellini, som har ju sett strålande ut. Såg ju strålande ut senast och kommer med toppform. Det här är ett spännande sto som nu gynnas av att endast möta ston. Bakspår dock på 609 meter. Vad säger du, Robertson? Ja, det är väl egentligen det enda som talar emot det här bakspåret. Alltså, det var ju grym på sist. Jag var ju väldigt inne på den som vinnare sist. Det är lite stolt över. Tror ni Axel Ruda från döden sista biten. Som sagt, ett hårdare gäng än vad möter nu. Det enda då, om man vill söka lite emot, det är ju just bakspår och kort distans på Örebro nu. Jag vill nästan varna lite faktiskt för ett Ninja Zone. Jag tror den sitter i ledningen, och den ibland kan den göra några jäkla lopp från spets. Och nu är det kanske jänkarvagn och barfota fram. Ja, den är lite varning på den, tycker jag. Och sen vill jag även varna för en riktig rysare, så är nummer 8 Florist. Ja, du har ju 2 riktiga kioskvältare här. För det, ja, det är 2 riktiga kioskvältare. Ja, det är spännande. I min bok, jag förstår de som spikar 9 Fabulous Pellini, men jag tycker ändå att vi spelar ett andelssystem, då känns det ändå som ett lopp man måste gå emot henne. Så tycker jag i alla fall. Ja, det här är ett svårt lopp, för att jag är också lite inne som du, exakt som du där. Det här är liksom en bra spik i min bok, som man skulle kunna gå på rakt ut, men samtidigt så har jag också skrälla i det här loppet som jag betalar för tidigt ifall man garderar, och jag vill lyfta fram en sån som nummer 5 Tullebadin Boe, där Rickard L. Jansson låter väldigt optimistisk på förhand, kommer med bra form. Senast var den väl ute och var 2 i samma lopp som nummer 7 Carey Cash, tror jag det var, när Carey Cash vann, och nu skiljer det liksom ja, nu är den 3% och Carey Cash 19%. Den är helt felsträckad i det här loppet om man garderar. Och nu när du har lyft fram 2 kioskvältare, så känns det som att vi får plocka med i alla fall Tullebadin Boe också. Och Carey Cash åker också med då på... Och 11. Nina Ginter. Ja, Nina tycker Ginter. Lite sparat sist och går alltid in i mål. Stefan Persson är toppform.
Selmelöv och Almgren säkert. Selmelöv. Vi tar med Selmelöv i alla lopp. Ja, nu är inte Thomas Uberg med. Så... Nej, du var Uberg, just det. Ja, nej, det, det är definitivt ett teckalopp. Ja, och nu kommer vi till det andra loppet som jag sa är helt olösligt. Jag lyfter fram avdelning 2 och avdelning 6 som två riktigt öppna lopp på förhand. Jag lämnar bara över till dig, Robinson, för jag skulle kunna nämna hela startfältet här. Men, ja, jag är väl tyvärr lite inne på samma. Det är ju liksom ett storlopp med tillägg och de är inte lätta att lösa. Jag skulle kunna, om man nu skulle vara tvungen under hot att sluta snusa, så skulle jag kunna tänka mig att spika 7 i så fall om jag var tvungen. Jag tror den kan kanske köra sig till spets. Jag gillar Lennartsson och det är också en häst som har väldigt hög kapacitet, men vi måste ha fler här. Jag varnar rätt mycket för 13 Precious Lane faktiskt. Tyckte den var väldigt fin när den vann på Kalm och känns lite, hur mycket procent är den? Ja, 3% är alldeles. Ja, den känns väldigt bortglömd. Den var ju väldigt bra på Kalmar, så visst, den står tillägg, det fattar jag med. Men ska väl också gå barfota runt om nu liksom. Nej, den vill jag varna för 13. Men jag har inget... det är tyvärr teckalopp det här med. Ja, jag har 7 Madame Norgård tidigt i min rank också, ska sägas. Nummer 6 som är favorit, Bahia, har ju bra läge på ledningen. Trivs i den positionen. Det som jag tycker är lite svårbedömt med den här är att den är väldigt entaktad och väldigt liksom stark. Så den kommer tugga på ett ganska hårt jämnt tempo och det öppnar ju såklart upp loppet också. Sen att den kan rena undan från spets, det får vara så. Men som favorit till 30% i det här loppet det är ingen kan köpa rakt ut. Så att då blir det streck och då ska vi lyfta fram 8 också som är tuff och rejäl häst. Jag plockar med nummer 9, Robert Berg, endast 9 eller endast 5%, barfota runt om. Som jag tycker absolut måste med tidigt. Och då som du sa 7-10% på Madame Norgård. Precious Lane lade ut 3%. Jag lyfter fram Colginis häst där Athena Face också. Ja, den gillar jag med. Athena Face. Man vill ju bara att Stall Colgjini ska släppa upp lite så man får den här riktiga feelingen för deras hästar. De har lite... Ja, men han har nog lagt en vinterträning nu och haft dem lite sämre ute. Det kommer nog nu i mars, ska du se. Ja, och det brukar vara många tränare som har det lite. Jag vet Stenström har det upplägget. Det är några som har liksom, de startar på lite under vintern med några. Men sen kommer A- och B-laget nu. Så man får passa många tränare nu. Ja, härligt. V75-7, 2609 meter. Och i min tidiga rank så har jag ett fräckt lås i det här loppet. Har du någon take på det här? Jag har Golden Boy Sisu som min första häst. Vad heter det? Var åter sist då efter jättelångt uppehåll sen augusti förra året. Och var ju jättebra och vann utvändigt ledan, tränar kvar. Barfota runt om nu. Love you häst, 2609 auto, Ulf Olsson. Det är min take i loppet. Ja, och den är en del av mitt lås, min första häst. Golden Boy Sisu, barfota runt om. Och sen en annan barfota runt om häst som jag lyfter fram. Det är ju nummer 1. Det är min andra häst. Vi hade samma lås då. Ja, det är intressant för det är ju ändå bara 16-15% på två barfota hästar här. Ja. Men jag skulle kunna tänka mig att gå på Golden Boy Sisu här också. För att som du säger, det här en Love You häst, barfota runt om. Har ett lopp i kroppen. Ulf Olsson upp. Vann senast på bra sätt. Jag tror att den har jättebra chans här. Alternativet är att hitta en annan spik i något annat lopp. Och då känns det som att vi får backa bandet lite här. Ja. Men är det någon annan spik du känner för vi ska lyfta fram då istället för Golden Boy Sisu? Ja, du hör ju King of Everything vad jag är inne på. Men spika i lopp 1 eller lopp 7. Du vet ju, jag är ju tv-systemsläggare. Ja, och då håller jag nog med för Golden Boy Sisu där. Så att, jag kör på min käpp och i den här veckan så lämnar jag över det andra till dig. Ja, det känns... så har man någon att skylla på. Du får hålla lite låda här nu, Robert, som ska jag bara ögna igenom lite snabbt. Annars får du köpa en Tesla-låt om du går till helvete. Ja, det är ju Fabulous Pellini då som vi var inne på båda två, men Chapuis och de andra två loppen vill jag inte... Nej, jag landar på att det blir Golden Boy Sisu i avslutningen som jag tycker är intressant. 15%,
betydligt högre segerchans än 15% i alla fall. Och då när man, jag var inne på att låsa på Demonair Mary nummer ett där och vi behöver fram en spik, då tar jag äldre ställning för den hästen helt enkelt. Och ja, som du ser i sträcklistan här så är det ju ändå ganska brett sträcka till det här loppet. Och att ta ställning då, det känns mycket intressant. Men kom ihåg det nu att det kan ju ändras på de här balanserna. För vi lyfter ju fram lite barfota och såna här saker. Ändras det framåt lördag, då måste vi börja tänka om. Och då får vi ju snacka ihop oss igen, Robertson. Fast det off-camera helt enkelt. Ja, men det är ju lite så. Det är några som undrar hur raden ser ut och det. Men man väntar ju faktiskt så länge som möjligt. Just för att det kan bli de här avgörande ändringarna. Tyvärr hinner man ju inte vänta in alla värmningar. Och det, jag gillar ju att se värmningar, men så är det. Men just de här ändringarna, och det kan ju till och med vara att några av hästarna går sitt sista jobb liksom tätt in på start. Och det kan ju vara upp och ner i de jobben också. Så man vill ju vänta in i det längsta innan man lämnar in. Sen är det ju vår grundidé detta i alla fall. Ja, och så här ser ni hur det ser ut, våra grundtankar. Det är ju Chapuis som spikas i V75-3 och sen är det Golden Boy Caesar som spikas i V75-7. Ja, grundraden är så här, Robertson, är det förutom detta något du ska skicka med alla där ute? Ja, det är väl att sotafirma Bergman Robertson erbjuder fri sotning hela augusti ut. Ja, fantastiskt. Andelarna är på rekat och klart.com. Det är ett värdigt jag får vända. Det är ett värdigt avslut för våran travmagasin här. Vi gör reklam för sotning. Så att, sätt spel. Inte sjuan snart så får vi sota. Ja, så är det. God spel, lycka till alla er där ute. Så får ni ha en supertrevlig helg och lycka till på spelet. Lycka till.